Bildningsalliansens minne. Minne nummer två. Ja. Det som jag minns är att jag blev väldigt uppmärksam på hur otroligt snabbt det går att intressebevaka digitalt. Och hur otroligt långa avstånd det finns i vårt L-formade Svenskfinland, om man tänker från Karlby i norr längs med kusten ända fram till Östra Nyland Lovisa längst österut. Och att när man skulle ta sig någonstans, hur lång tid allting tog och sen hur charmerande det ändå var, till exempel att vara ute i Åbolands skärgård och titta på fullmånen utan någon som helst konstgjord belysning. Mm. Och sådär. Men också att när jag intressebevakade digitalt så var det ju så att jag var den som jobbade i Helsingforsregionen, så jag gick ofta på ministerierna och styrelserna och mötena och sen så bloggade jag ute. När jag analyserade vad jag hade lärt mig själv så bloggade jag samtidigt ute, så att liksom i samma ögonblick så kunde det läsas. Så det var en väldigt fungerande metod för intressebevakning. Mm. Vad lärde du dig själv av det här, förutom att Finland är stort och att det tar tid att resa? Mina helt personliga grejer var det att när man har jobbat länge med någonting, som jag hade gjort, jag var 14 år, hade jag jobbat som rektor. Och sen att jättemånga saker kunde användas precis överallt, vid alla andra läroanstalter också, av sådana goda erfarenheter som jag hade. Så att det var lätt att prata med folk om deras jobb. Mm. Kommer du ihåg någonting om diskussionerna kring man skulle flytta från bildningsforum till bildningsalliansen, vad tankarna var bakom där? Ja, jag minns den här perioden som en sån period att det var så roligt att se när samarbete vann, så att säga. Mm. Att först i början när man ska sammanjämka någonting så är det väldigt mycket, men vi är så olika och ni är så annorlunda. Och man måste nog vara sin egen för att alla ska förstå hur viktigt det är, för vi är så speciella. Men sen plötsligt, liksom, när det på något sätt klickar till och man insåg att vi har så hemskt mycket mer att vinna, både vad beträffar intressebevakning och fortbildning och sådana saker, att samla folk. Mm. Så den där stora förvandlingen i sättet att prata på möten, den minns jag. Mm. Tycker du att bildningsalliansen behövs? Absolut. Varför det? Det är en svår fråga. Svår fråga, ja, den är så självklar liksom. Ja. Ja. Såklart, alltså i all just intressebevakning och information, det svenska. Mm. Svenska språket och svenska perspektivet. Men sen just som en sån som ser till att människor får träffas och samlas, lära sig tillsammans och kanske också lära varandra. Mm. Absolut.